Sen har vi då nästa ämne som jag tycker är väldigt intressant. Ni kommer ihåg Kaj Linna, ja, som gick fri, ja, efter att ha blivit dömd till fängelse för mord. Och det var ju många journalister som engagerade sig i det fallet. Och det som blev lite grann spiken i kistan på åklagarens bevis mot Kaj Linna var ju podden Spår, som gjordes då av två personer som gjorde den, Martin Jonsson och Anton Berg. Mm. Och nu kommer de med en ny podd. Spännande. Där de tar upp ett annat fall, och det handlar om 62-årige Göran Lindblad i Förlösa, som alltså försvann och hittades nedgrävd och mördad efter 2 år. Och hans dotter och hennes pojkvän blev dömda för det här, för att pojkvännen då erkände att ja, men det var vi som gjorde det här. Och det gjorde han till en person från Missing People som har skrivit en bok om det här. Det där fallet, ja, just det. Nu har han tagit tillbaka sitt erkännande. Och Martin och Anton har bjudit in. Välkomna. Välkomna. God morgon. Tack. Och välkomna. God morgon, god morgon. Männen bakom den här podden alltså, Spår. Ja, så heter det. Och det är intressant tycker jag när man tittar på det här fallet jämfört med Kaj Linna. För vi var ju många som var intresserade av Kaj Linna. Och där var det ju, alltså om man borrar ner sig i det fallet så blev man ju övertygad om att det här stämmer ju inte. Mm. Vad är det som gör att ni nu satsar på det här fallet? Är ni lika övertygade här? Nej, det är vi inte. I det här fallet så är det väldigt spännande principiellt att se hur... Alltså det finns ju en likhet i mellan de här två fallen. Och det är att ett huvudvittnets utsaga har spelat en väldigt stor roll. I Kaj Linnas fall så kände vi att det här huvudvittnet Nils där, han ljuger nog. Ja. Och det var det vi kunde bevisa sen också. Nils, är det pojkvännen? Nej, Nils var Kaj Linna-fallet. Men ja, om man tittar, Nils var han som... Ja, okay, det förlåt. Finns likheter mellan fallen här. Och likheten här sen då med den här personen, det är ju den som ni har pratat om, Therese Tang, som alltså är från dåvarande Missing People. Som och det är pojkvännen erkände för henne. Ja, precis. Det är efter det som ganska lång tid. Men det är en annan skillnad där. Så att det erkännande finns ju på band. Han har ju inte de facto hela. Erkänt. Det är det som är så intressant. För att bara det som finns på band är när han pekar ut var kroppen ligger, när man hittar Göran sen. Ja. Det stämmer ju. Ja. Men själva erkännandet hur det gick till vid skottögonblicket, alltså Göran är mördad med ett hagelgevär. Där har han ju sen, det spelades inte in, och där har han sen ändrat sig och påstår att det finns en skytt och att han egentligen bara var vittne till. Men då måste jag, den enda möjliga skytten i det här fallet skulle då vara dottern? Nej. Det kan vara vem som helst. Nej, det finns en person som han sen har sagt ska vara en nära släkting, säger han. Mm. Det här är ju ganska komplicerat, men varför... Vad var det som gjorde att ni fick upp ögonen för det? Ja, men dels var det ju Thomas Magnusson som också företrädde Kaj Linna. Han tipsade oss om det här fallet, för han företrädde pojkvännen under rättegångarna. Mm. Men sen så liksom vi går ofta igång på principiella saker. Och en viktig sak här, det var ju att det här erkännandet från pojkvännen, det drog också in dottern. Mm. Det finns egentligen inte så mycket som binder henne till det här, annat än hennes väldigt suspekta beteende efter att mordet har skett. Mm. Så det går egentligen inte riktigt att knyta henne till själva brottsplatsen och mordtillfället. Men däremot så beter hon sig väldigt konstigt efteråt. Och det är det man dömer henne efteråt. Om du bara, visst var det väl så att de, ja, men de renoverade, ja, men de, precis, rummet, de renoverade det här rummet där han blev skjuten. Precis. Och då får man väl anta att hon ändå var med på det på något sätt. Ja, det är ju så man har tänkt hittills, så det är ju svårt att säga emot det. Men samtidigt, om man tittar på vad knyter henne till just tillfället i när mordet begås. Så hon kanske inte var med när mordet begicks, men hon har varit med och röjt upp efter det. Hon har också fått 18 års fängelse för mord, precis som pojkvännen. Alltså. Ah, okay. Så att hon har dömts inte för medhjälp eller under skyddande brottsling eller något sånt. Utan för mordet i sig. Ja. Men Anton och Martin, för de som då inte har följt er podd innan, då, hur lägger ni upp det här? Då? Är det ni två som pratar, bjuder ni in gäster? Hur borrar ni ner i juridiken och i vittnesmål och allting sånt där? Alltså det vi gör egentligen är att vi tar ju ett brottsfall och sen så klär vi om det till en thriller, kan man säga. Så delar vi upp det i 5 avsnitt. Och de första 3 avsnitten är oftast liksom att då visar vi lyssnarna så här, det här är intressant och det är intressant på grund av det här skälet. Och sen fram i 4:e och 5:e avsnittet, då redovisar vi också vad vi hittar som är nytt. Okay. Så det är liksom en väldigt pedagogisk genomgång av vad som har hänt och varför det har hänt. Men får man ett svar? Alltså jag vill veta att det finns en lösning. Ja, det är därför du ska hålla dig till fiktion till det. Du ska titta på filmer där du vet det. Så är det ju när man jobbar med verkligheten. Då vet man ju aldrig riktigt var man tar vägen. Men har ni inget... Förlåt nu, bara, det är så oerhört spännande. Men har ni liksom inte... Det är inte självklart så att ni tar er an ett fall där ni verkligen tror att det handlar om någon som har dömts och som är oskyldig. Utan det kan också vara ett fall där någon har dömts, det finns konstigheter... Men ni påstår inte att den är oskyldig för det? Nej, ja, men så är det ju. Man kan ju inte, på
på ett sätt var det lite olyckligt att vår första säsong slutade med Kajlinna-grejen där, för att då har vi helt plötsligt skapat förtroende eller förväntningar som är här uppe. Liksom. Ja, lite så är det ju. Ja, men nu... det fallet är ju exceptionellt. Ja. Ja. Men det fallet, jag kan tänka på, som jag sa, det fallet när ni började där så antar jag att ni var övertygade om att han var oskyldig. Nu, ja, vi hade en väldigt stark misstanke. Ja, nu måste vi gå igenom det här, ja, och så bekräftades det hela tiden. Det här fallet... som omgärdas och infiltreras av lögner hela tiden. Ja. Hur kan ni då hålla er, liksom, er linje klar? Hur kan ni veta vad som är sant? Ja, men det där är ju intressant. Och det du säger nu är ju liksom hela kärnan i det här fallet. För hur, om man slutändan så måste man ju fråga sig, hur vet man att det som pojkvännen sa under tiden det inte spelades in, att det är sant? Mm. Hur vet man det? Mm. Det vet man inte. Så ni utgår bara från det som ni vet och kan belägga. Det här är sant. Ja, det blir ju väldigt viktigt att hitta saker som till exempel en mobiltelefon där information är sparad. Då. Mm. Okay. Intressant. Tack för att ni kom hit. Ja, väldigt spännande. Spår heter den om man hittar en på nätet. Där man hittar poddar, man hittar, som man brukar säga. På Acast. Men är det, finns den ute nu? Har ni börjat? Liksom, andra avsnittet släppte vi igår, så att vi är igång. Ja. Spännande. Jag vet vad jag ska göra när jag har slutat Nyhetsmorgon idag. Och hur slutar det? Nej. Vi klipper sista avsnittet. Ja, det är bra. Vad spännande. Ja,